Vi på Axfood, vi köper och säljer mat helt enkelt och vi har butikskoncept som Willys och Hemköp. Den målsättning vi har på miljöområdet det är att vi mellan 2009 och 2020 ska ha minskat utsläppen från vår egen verksamhet med minst 75%. Och det kommer vi nog att klara. Och där är ju transporterna en viktig del. Våra egna lastbilar är ungefär en fjärdedel av vår klimatpåverkan. Volvos lastbilar för flytande gas har flera stora fördelar. Biogas är ett bra förnybart drivmedel med väldigt låga utsläpp, både om man tänker på klimatet och hälsan. Dessutom så orkar de här lastbilarna få med sig väldigt mycket mat och tunga släp. För att vi vill ha med oss så mycket mat som möjligt på varje transport. För ju mer vi kan transportera på en gång, desto lägre klimatpåverkan blir det per kilo mat som kommer till butikerna. Om det blir beslut i kommunerna med miljözoner så kommer ju de här bilarna få köra där. Och en lastbil som man köper in ska ju gå några år i vår verksamhet. Och då vill man ju gärna veta att lastbilen kan få köras på alla ställen. Vi måste gå i riktning mot en fossilfri fordonsflotta.